med att vara bortrest är ju att Instagramflödet blir ju... Och här i Paris är det... Jag letar efter en bra men framförallt clean plats för min Instagram-bild. Bianca är extremt noga med sitt Instagram-flöde. Och hon sitter alltså och retuscherar bort, inte sina rynkor för det har hon inga, men hon retuscherar bort liksom träd och buskar runt omkring henne och jobbar väldigt, väldigt länge med en Instagram-bild. Medan jag mer liksom tar en bild och klickar upp. Så. Där är en fin dörr. Kan du ta så att det blir så liksom? Ja. Ta några olika. Bonjour. Okej, hur ska jag stå då? Du ska inte fråga mig om det där kan ju du. Jo, men Bianca har väl vissa poser som hon alltid kör liksom när hon tar en bild. Det är för mycket här. Det är nog bra. Jag gör. Gör det fort innan jag blir överkörd. Nej, vänta, en till. Oh, mamma. Pernilla Wahlgren som fotograf är från 1 till 7. 1 till 7. Från 1 till 10 så är hon kanske en 2. Så? Nej, jag hann inte ta. Men alltså, är du 80 år eller? Hon tittar inte så här, okej, okay, vart hamnar ljuset i ansiktet? Står allting symmetriskt? Försök liksom så att jag får, alltså så att det blir så. För nu blev det liksom... Ah. Hon säger inte ens, nu tar jag. Och sen tittar hon inte efter om jag står så här. Eller så här. Jag tror det är bra. Nej, hon är faktiskt skitdålig. Nej, det blev inget. Egentligen borde jag inte åka på en resa med henne. För min, alltså Instagram och blogg. Förlöde. Shit, det är så.